avtryck. Ett avtryck. För du skulle förstå denna stackars lilla flicka. Men jag skämt in dig i mina sår. Någonstans grät du och jag strödde salt över oss båda. Som jag tänkt mig för innan. Nej. Alla spår som blir bortglömda går inte att följa. Alla minnen som har blivit översköpta. Alla minnen som har blivit skapta. Tårar du och vi fäller. Gjorda i samma själ. Omslutna i samma värld. Vem knackar på vems rygg? Vem rubbar vems existens? Oberoende av varann. Invirrade i varsitt musikstycke. Ord som mättar vår strupe. Vråd som levs ut. Om att stå öga mot öga igen. Om att drömma om något mera som inte kom till oss då. För jag trodde aldrig riktigt förstod.